2-0, en poäng här i Södertälje. Vad säger du om den här matchen? Mycket bra hockeymatch från två bra lag. Väldigt högt tempo. Det gäller kvalitet på allt du gör. Annars blir det målchanser. Jag tycker ändå att vi gör en bra match. Första är riktigt, riktigt bra. Andra till och med bättre. Första 5-10 minuterna i tredje perioden så tycker jag att de kommer ut mycket, mycket hårdare. Det är inte att vi står på hälarna på sånt, utan de höjer tempot lite grann helt enkelt. Det känns som att de gick ner lite på folk där också. Tycker ändå att vi kommer tillbaka starkt och reder ut det. Summan av matchen tycker jag vi ska kunna vinna matchen, ta 3 poäng. Nu blev det som det blev. Straffar, 2 fantastiskt fina straffar lägger de och ja, får med oss 1 poäng hem. Det känns lite surt på något sätt. Samtidigt så kommer vi tillbaka från ett underläge och kommer tillbaka. På så sätt så är det skönt att få med sig poängen. Så många som gör en bra match tycker jag, men framförallt kedjan med Otto, Wemberg och Åberg tycker jag är riktigt bra idag igen. Det som jag är missnöjd med kanske lite grann, det är teckningsstatistiken. Efter 2 perioder så har det varit klart fördel för dem. De gör ju också 2 mål på vunna teckningar. Första målet och andra målet vid sig powerplay, men de vinner teket. Så att där ser man hur pass viktigt det är. Det du ändå tycker är bra i matchen, vad är det? Det är framförallt att vi spelar bra hockey i den här höga farten. Vi håller oss till vår gameplan, vi kommer upp och sätter press på dem. Vi blir aldrig oroliga eller rädda när vi ligger under, utan vi känner att vi kan vinna matchen hela tiden. Och jag tycker vi vänder spelet kvickt och sätter bra press på Södertälje. Sen är det få misstag det är få saker som gör att det avgörs. Micke Nylander där, när han kommer in med pucken, han är en otroligt skicklig spelare. Sätter man tryck på honom, då passar han. Släpper man så skjuter han mål. Det finns en anledning till att sådana spelare har varit i NHL i många, många år. Svåra att ta sig med. Du sa att det är högt tempo. Det såg nästan ut som att det var ett tunga ben där i slutet. Hur coachar man då? Man försöker se dem som är fräscha på isen. Och i och med att vi låg under var vi tvungna att göra någonting i matchningen också. Jag tycker att vi kommer tillbaka starkt. Jag går ner på 3 ett kort ögonblick. Och sen när det blir sadden där, då försökte jag få köra lite på flera forwardspar helt enkelt för att orka. Samtidigt vill man få in dem som man tror kan avgöra också, men tycker ändå att det är bra. Var det för jävligt om inte folk var trötta idag, och för att det ska man vara om man vill vinna och offra allt man har. Och Mattias Gute gjorde sin första match, för att säga om den insatsen? Jag tyckte det var bra fart på han. Han hade några avslut, han missade mål. Vill ta sig till mål. Jag tycker han gör ett bra spel. Jobb utan puck som jag är ganska nöjd med. Så jag tycker han har kommit in bra i det här.